Uppgift 9, jag har förberett lite här, även i min miniräknare, så det, blir, det tar inte så lång tid. Använd din räknare och anta en funktion till med värdena i tabellen. Jag skulle bara säga att jag, har, jag ska använda eh, Casio fx9750 och jag ska göra det grundligt. Okay? Eh, vad ni kan göra är trycka meny, så kommer ni till den som ni ser i min, min då, eh, skärm och sen Enter där. Så kommer ni till den här eh, området då. Så har jag skrivit 0, 5, 10, varför jag vill inte skriva 15, därför att det finns ingen för 15. Så jag, det är den som vi ska leta efter sen. Oh. Eh, och sen alla värdena. 6,4, 8,5 och sen 10,8. Okej, okay, vad ni kan göra är sätta in graf på den, graf, graf 1. Så har vi den här nu då, tre värdena som ni ser. Vi skulle göra med den här, vad heter det, eh, linje Så Så ska vi kall, kalk, f1. Och då tar vi f2, x bara. Och tar jag f1 igen. Där är funktionerna, den här är, är vad heter den, eh, konstanterna till funktionen, alltså a är den, b är den. Men jag behöver inte oroa mig om detta. Jag ska låta mina räknare göra allting. Så kopierar jag den, f5, så kommer jag där. exe, eller lika med teck, eller x eran, den blåa, längst ner. Så, så kommer jag tillbaka där, men jag ska gå dit nu, som meny. Jag går till graf, så har jag redan där, den är kopierad där. Så jag ska jag Uh, välja den, select, F1, så kommer jag till den. Okay. Då har jag redan min, min graf där. Varför är det viktigt med graf? Därför att jag ska räkna A nu. Men innan dess så kanske det inte går. Vi får se om vi kan hitta. Så G-sol, F5, och sen finns pilen där till höger, så ser ni den, F6. Vet ni att ni har x redan? Så jag ska räkna y, så y heter den. Så jag ska skriva x15. Det går inte, varför det? Därför att, ja, kanske det är alldeles för stor värde. Alldeles är det för stor värde, så vi kan inte hitta dem. Så vad ni kan göra är zoom, out. Så blir det mindre. En gång till kanske så att vi får allt igen. Så kanske. Okay. Nu kan jag ta äh, G-solv igen, äh, F6 igen och sen y igen. Den här gången är 15. Så som ni ser är det 12,98. Äh, vad säger er, en bok? er en bok? säger 13, men jag skriver vad jag fick. Min är 12,98. Eller ja, oh, 13 kanske också. Exakt, jättenära 13. Okej, okay. ska vi göra exakt samma den här gången med exponentiell funktion. Så vi gör exakt samma igen. Som meny, start. Vi gör exakt, graf f1, graf 1 igen, f1 igen. Då och sen F1 igen. Den här gången trycker vi F6 därför vi vill ha exponential. Nu är det F3. Eh, vi har inte lärt oss om äh, äh, talet E så vi tar F2. Där är det. Sen vi ska kopiera det igen. Copy F5. Och sen vi väljer den. Execute, exe Så är det. Och då går vi meny. Graf igen, där är där, igen. där är redan där. Jag ska välja den. Så kommer jag med den där. Och jag ska prova om det går att hitta direkt nu. Så tar jag gissel. EF6, det går inte. Vi ska räkna i 15. Det går inte heller, så vad vi kan göra, gå tillbaka så gör vi zoom eh, out två gånger kanske så att det blir bättre. Zoom out så att det blir bättre. Sen tar jag lite så här så att man, man är inne i självaste eh, screen därför att den kan inte läsa annars om det inte är screen i skärmen. Okej, okay. FM och sen F6, kall F1 och då har jag 15 där. Så vi ser 14.08 eller 14,1 som står i Jag skriver 14.08. åh, oh, det är bara en decimal därför att alla som givet är fem decimal Okej, okay. nu förstår jag. Eh, Ungefär 12,98 säger vi. 08 där ungefär också, ser vi. Så har vi eller 12, är 13,0 därför det, det kan vi inte göra mer än så. Och Det här blir 14,1, en decimal bara. Som de har namngett här, bara en decimal.